Yes, välkomna. Dags för träning igen. Det tredje passet för säsongen. Vi kommer jobba vidare med Tabata-intervallerna. 20 sekunders jobb, 10 sekunders vila. Vi kommer köra 3 Tabatas idag. Det är 8 övningar som vi kommer upprepa i 3 varv. Det första varvet, lite lugnare, känner oss in. Varv 2 ökar vi på och varv 3 kör vi ut det sista vi har. Hela tiden jobbar vi utifrån vår egen nivå. Det är det viktigaste. Med mig idag har jag ett par hantlar. Går lika bra att fortsätta med PET-flaskorna som vi haft tidigare. Och sen har jag en stol där vi kommer göra en del av övningarna. Vi drar igång den första tabattan. Ingen mer snack. Mer jobb. Höftbrett mellan fötterna. Hantlarna i höjd med hakan. Nedräkning. Okej, då kör vi. Sitter ner. Skjuter upp vikterna i taket. Ut med rumpan. Touchar stolen. Vanlig knäböj där vi har stolen som en säkring. Skulle vi inte orka komma upp här mot slutet när vi blir trötta, ja då kan vi bara sitta kvar. Yes, bra. Första intervallen gjord. Nästa intervall, det är utfall med sidlyft för axlarna. Ja, då kör vi. Utfall, sidlyft, byter ben. Så hela tiden alternerar. Höger, vänster ben. Och så armarna som fågelvingar. Fladdrar ut till sidan. Bra. Vi lägger undan hantlarna ett tag. Tredje intervallen ska vi få upp pulsen lite extra. Vi kommer jobba jacks. Vi börjar med den enkla varianten. Här. Ut till sidan. Armarna flaxar vidare. Som i förra övningen. Yes. Bra. Vila lite. Nästa är armhävningar. Här. Använder stolen igen. Sug i magen. Stolen, lutningen, gör att det blir lite lättare än att göra armhävningarna på golvet. Alternativet är ju att köra dem på knä. Kom upp igen. 4 intervaller gjorda. Vi ska fortsätta vid stolen. Det är dips på gång. 4, 3, 2, 1. Ja. Suget kvar i magen. Trycker fram bröstet. Ryggen går ner nära stolen. Baksida arm som fokus på är tricepsmuskeln. Och vi kommer upp igen. Skaka loss lite. Ner på golvet de sista 3 intervallerna. Det är mage. Vi börjar med vanliga crunches. Kommer ihåg att andas. Blåser ut på vägen upp. Andas in på vägen ner. Ja, vi kan ligga kvar. Ryggen i golvet vilar. Lägger ena foten över knät. Armen i golvet. Den andra bakom örat. Mera mage. Snett över. Armbågen strävar till motsatt lår. Knä. Vilar andra sidan. Sista intervallen på den första tabattan. Andra sidan, snea crunches. Ja. Armbågen snett över. Motsatt lår. Och vilar. Det är 1 minut till nästa Tabata drar igång. Vi passar på att pusta lite granna. Skaka loss lite. Pulsen är uppe, vi är varma. Och
Om man vill så skruvar vi upp tempot till nivån på nästa Tabata-varv. Det är samma 8 övningar. Knäböjen med axelpressen, följt av utfallen med sidlyften. Vi har jacksen för att få upp pulsen lite extra. Sen har vi armhävningarna, dipsen och de 3 magövningarna. Raka crunches och sneda crunches, höger och vänster. Ta något andetag till här. Det drar ihop sig för varv nummer 2. Vikter i händerna. Hantlar om man har ett par som ligger och skrotar hemma, letar vi fram dem. Eller så fixar vi ett par fettflaskor. Nej. Pettflaskor. Okej. Tabata nummer 2. Knäböj. Axelpress. Sitter ner. Skjuter upp. Tempot lite högre den här gången. Från min sida i alla fall. Orkar ni så hänger ni på. Här jobbar vi rumpa och lår, bål, axlar. Bra. Andas, ladda, utfall. Även där, rumpa, lår, bål och axlar. Ja. Även här försöker vi trycka upp tempot lite granna. Även om vi håller det kontrollerat hela tiden. Teknik framför allt. Stolt hållning. Och djupa andetag. 2 gjorda. 3:e, jacksen. Antingen den, eller så kör vi det lite tuffare. Med hopp. Poppisar, armarna flaxar. Bra, 3 gjorda där. Armhävningarna på den 4:e. Händerna på stolen, alternativt knäna i golvet. Vi kör. Kommer upp, sätter oss ner, händerna lätt in under rumpan och så är det dips. Håller oss nära stolen på vägen ner, tänker på hållningen. Ju längre bort vi sätter fötterna, desto tyngre blir övningen. Kom upp. Skaka loss och flytta ner på mattan igen. De 3 magövningarna. Raka crunchen för raka magmuskeln. Vi kör. Andetagen påminner om dem. Låser ut när vi kommer upp. Andas in när vi rullar ner. Dags för de snea. Foten över knät. Ena handen bakom örat. Armbågen strävar snett över. Yes, en kvar på det andra varvet. Snart vilar vi lite extra igen. Snett över. Armbågen så långt upp som möjligt mot låret. Känner magmuskeln drar ihop sig. Och vi vilar. 2 varv gjorda. Dags för det 3:e och sista. Nu kan vi övningarna.
Vi vet hur mycket vi har kvar. Och då är det dags att trycka på lite extra. Vill man så fortsätter man använda stolen. Känner man att det var lätt tidigare så kommer man i knäböjen kunna jobba djupare utan stolen. Samma sak när vi gör armhävningarna. Vi kan komma ner på golvet. Det kommer jag göra. Allt för utmaningen. Det är när vi kliver utanför vår komfortzon. Det är då det händer. Det är då vi blir bättre. Alla har sin nivå och det är den vi jobbar utifrån. Men utmaning är det som ger resultat. Sista tabatan. 4 minuter. Sen är vi klara för idag. Knäböj, axelpress med eller utan stol. 4, 3, 2. Då kör vi. Keep moving. Tempo. Samtidigt som vi håller tekniken. Hållning. Spänning i magen. Och andas. Bra. Utfall. Sidlyft. Tempo, teknik. Utmaning. Bra, vi lägger ner vikterna. Tredje intervallen, det är Jackson. Jag har kört dem på olika nivåer. Jag tar den sista. I full fart. Fingertopparna möts. Över huvudet. Händerna klappar till vid låren. Allt för att få puls. Bra. Armhävningar. Som sagt, jag lämnar stolen åt sidan den här gången. Och tar mina på golvet. Ni väljer vart ni startar. Skaka loss. Nu blir det stolen igen. Dips. 4, 3, 2, 1. Som sagt, ju längre bort vi sätter fötterna, desto tyngre blir övningen. Utmana även här. Tre intervaller kvar. Alla på magen. 4, 3, 2. Och rak crunch. Hang in there. Vilar. Den näst sista intervallen. Snea crunches. 4, 3, 2, 1. Högt upp, snett över. Armbågen ritas som en cirkelrörelse. En sista. Sen är vi klara för idag. 20 sekunder. 4, 3, 2, 1. Och vilar igen. Kommer upp.
Som sagt, tre tabatas var det som gällde idag. Vi har jobbat igenom allihopa. Vi har jobbat oss igenom rumpa, lår, framsida, baksidan på dem. Bålen har fått jobba ordentligt. Axlarna har fått jobba ordentligt. Armarna har fått jobba ordentligt. I stort sett hela kroppen har fått sin genomgång. Nu är det bara att njuta resten av dagen. Tack för att ni hängde med. Vi ses igen.